redo att stå till svars? Jag är inte här för att klappa mig själv på axeln. Jag klappar mina anställda på axeln. Alla krig är likadana. Jag skrev en petition och sen hade jag middag. Du är min blivande fru. Regeringens statsminister och president. Jag blir stolt när jag hör mina ord sägas av studenterna. Det är en rätt sjuk grej. Man spelar och det står en del av sin rivers i publiken. Vi vänder in liksom jobbet för att han spelar för sig själv. Studera vidare efter att man studerat. Studera vidare efter att man studerat vidare. Jag tror vi kunde väcka vissa andra snubbarna. Så att de inte ville ge ut flera böcker av mig. Vad innebär det att vara man?